Sen kommer jag... Nej, jag sparkar ner honom härifrån. Jag tror dig. Ja, det är bra, det är bra. Du är helvild. Det är bra hjärtat, det är bra, det är bra, det är bra, det är bra. Det är så... Jag är inte den söta flickan som alla tror. Gör någon mig arg! Då lovar jag att den personen sätter jag på plats på en gång. Jävla mongo! Och jag lovar! Vågar du komma in här en gång till? Nej, det gör du inte! För att du är ett riktigt jävla psykfall. Och ja, du har en sjukdom. Du har inte bara en gen. Utan du har en riktig jävla sjukdom. Och det är inte bara att såra andra människor. Utan du är helt jävla rubbad, ditt lilla. Oj! Okej. Så. Inga problem. Hjärtat, det är klart du ska ha din kode. Nej, men det känns lite här. Hon, du vet, hon har den koden där Nicky lå och hon luktar på hans doft. Och jag ska döda Rodney nu, för jag har sagt till honom, den jävla idioten. Chuti. Men vad ska han... Chuti. Chuti. Ska du lägga i dig? Det är deras bekymmer. Tamam. Men okej. Nej, det har pågått hela fucking jävla dagen. Och grejen är, hon behöver inte lägga i sig, för att jag kan ta hand om det här själv. Ja, precis. Grejen är att jag... Han ska inte ligga där. Jag kommer och sover med dig. Det är lugnt. Nej, du behöver inte göra det. Fan alltså. Jag ska bara dricka kaffe. Hans huggare ska döda honom i sömnen. Nej. Vi ska tro mig, alltså. Jävla mongo. Okay. Tror du att jag kan ligga och sova? Jag blir skitlovad en stund. Kan du stå ut till Noé? Nej, du behöver inte vara här. Det är inte jag att stå här. Du! Gå ut här. Ja, det kan jag. Ja, jag gör det. Ja, men jag ska. Ja, så jävla misstag av dig. Wow, ja, det var det! Wow! Lugna ner dig nu. Lugna ner dig. Så, det är ingen fara. Du, vilka jävla surtfall om man ska ta in alltså. Jag vet. Det är ingen fara. Det är lugnt nu. Är det bra, eller? Ja, det är bra. Vad som har hänt? Nej, ingenting. Det är lugnt. Det är lugnt. Ja. Nej. Så. Är du försöker ta en säng, eller? Mm. Ja, men ligger du där? Han kommer inte sova i natt, jag lovar dig. Ligger i en säng, Rosa. Titta mig. Han har tagit bort hans... Är det täcker det? Vänta, shh, vänta. Jag kan lukta på det. Lugn och fin. Lugn, Rosa. Jävla jävlar, jag får spä. Det här är... Det här... Hur ser jag nu? Det här är en låg... Men han är så jävla dålig. Neka, pusti. On je mačka, pusti. Nemoj, jag är inte borta nu. Nemoj. Lägg din te. Nemoj. No shit. Nej, no shit. Nästa gång du gör så. Lugn, det kommer inte hända något. Du, man, det... Lägg av. Inte bråk nu, Rodney. Inte bråk. Nej, du vet vad din säng är. Vet vad jag ska säga? Jag ska be henne framför alla förklara precis vad hon gjorde. Om hon inte kan göra det, då ska hon äta sin egen bajs. Nej. Nej. Stopp mig, postiga. Det kommer bli krig. Rosa, kom ut nu och förklara för alla precis vad du gjorde. Detaljerat vill jag höra. Om du inte gör det, kommer jag... Malin Matschka, posti nu. Fan bryr sig om henne. Jag har kvar det. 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 Jag har kvar det.
Chilla, titta på mig, chilla. Du var kvar, gick inte. Det hjälpte inte att skrika. Du var kvar där. Chilla. Skrik inte. Du var kvar där. Chilla. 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 Ja, vi förstår. Slappna av. Inte panik. Slappna av. Din hjärta drunkar. Slappna av. Chilla. Släpp. Vi var kvar här. Släpp. Jag pratar med henne. Chilla. Jag visste inte att du var med henne. Jag försöker lämna ner henne. Chilla. Chilla. Nej. Chilla. Skrik inte. Chilla. Lugn. Chilla. Okej. Lugn. Thank you.